Hallå, hallå! The Canyles här. Och välkomna till en liten tutorial! Idag tänkte jag visa hur man fixar en FTP-server på Windows. Och det fina med den här metoden är att den kräver inga extra programvaror. Utan allting finns redan installerat i Windows. Så... Ja, jag har Windows 10, men det borde vara snarlikt i Windows 11 också. Det första vi ska göra, det är faktiskt något som man kanske inte kopplar till FTP vanligtvis. Men vi vill ju kunna logga in på vår FTP-server och det gör man med ett vanligt Windows-konto. Och vi vill inte uppge vårt eget Windows-konto till de som ska ansluta till vår FTP-server. Så, vi ska försöka göra ett, ett eget konto. Så, vi går till “Hantera vårt konto” i inställningarna. Familj och andra användare. Och här ska vi lägga till ett lokalt konto. Lägg till någon annan på den här datorn. Får vi säga först. Vi säger att vi saknar den här personens information. Och eh, lägg till en användare utan Microsoft-konto. Så då lägger vi till en lokal användare. Och det här, detta är alltså det du kommer logga in på FTP-server med. Så vi kan kalla den här för FTP-user till exempel. Ange lösenord. 1, 2, Säkerhetsfråga. GG. WP is Let's go. Nu har vi en FTP-user. Nice! Nästa steg, det är att aktivera våra Internet Services. Så, vi går till kontrollpanelen. Till program. Program och funktioner. Och aktivera eller inaktivera Windows-funktioner. Och här någonstans ska det finnas en som heter Internet Information Services. Expandera den och Se till att FTP-server är igång och hela den. Så klicka i allting som ligger under FTP-services också. Nice! Sen kan vi faktiskt börja sätta upp FTP-servern. Starta om. Ja, gör det. Jag tänker inte göra det på grund av tutorial, men... Eh, <går> ja, så när jag startar om datorn, då kan ni återigen öppna Windows eh, startmenyn. och söka på Internet Information Services. Öppna den och här kan man skapa servrar. ftp server är bara en av sakerna man kan skapa här. Man kan skapa hemsidor och sånt här också. Men expandera ut så att ni får webbplatser och lägg till en FTP-plats. Namn på FTP-plats. Här kan ni välja lite vad fan ni vill. Jag kommer kalla det här för FTP-tutorial. Och fysisk sökverk Det här kommer vara mappen som folk får åtkomst till när de ansluter till din FTP-server. Så, vi kan till exempel ta under “Mina dokument” och skapa en ny mapp som heter FTP-mapp till exempel. Och eh, välja den. Nice! Gå vidare. Och eh, du kan ha alla otilldelade här. Eh, port. Du kan välja lite vad du vill här, men jag skulle rekommendera 21, för det är FTPs standardport. Vilket gör att när folk ansluter kommer de kunna lämna portfältet tomt och den kommer gissa att porten är 21. Se också till att välja ingen SLS och du kan ju ha igång Starta FTP-platsen automatiskt om du vill slippa starta den varje gång den ska användas. Autentisering. Här vill vi ha grundläggande. Och eh, nu då så ska vi välja de användare som har tillgång till det här. Och vi döpte ju vår användare till FTP User. Så den personen skriver vi in här så kommer folk som ansluter genom FTP User ha tillgång till FTP-sajten. Och vi klickar förstås i att de ska kunna både läsa och skriva filer. Och ja, nu är den igång! Tror vi. Men det är fortfarande några saker till vi ska göra. En sak vi ska göra är att tillåta FTP-åtkomsten i brandväggen. Så om vi söker på brandvägg så kan vi öppna upp den. Och eh, härifrån kan du gå till 'Tillåt en app eller funktion' via Windows Defender brandväggen. Och eh, ändra inställningar. Sen ska du hitta en som heter FTP-server. De här är i bokstavsordning så det borde inte vara så svårt. FTP-server, där! Kolla! Nice! Okej, okay. så nu borde den här vara igång. Vi kan prova att gå in på en FTP-klient, till exempel FileZilla. Och härifrån skriver vi i värden in localhost. Vilket kommer koppla den här till din egen IP. Porten kan man som sagt lämna blank om det är 21. Vi provar att ansluta. Yes! Så vi kan prova att bara kopiera en, en fil för att se att den faktiskt hamnar där. Så nu är den, har den hamnat där. Då kollar vi om den ligger i den FTP-mappen som vi just skapade. Nej men titta! Suveränt! Men! Än så länge kommer du vara den enda som kommer åt din FTP-server. Om du ber en kompis ansluta så kommer det inte funka. För porten 21 är inte öppen i din router som default. Vad man måste göra är att portforwarda porten 21 till din lokala IP. Och här kan jag inte riktigt hjälpa dig så mycket, för beroende på vilken router du har så kan detta göras på tusen olika sätt. Men, jag kan i alla fall visa dig hur, hur du kommer igång med det. Öppna kommandotolken och skriv ip i ett ord. Och här ska du ha koll på IPv4-adress. Det är din lokala IP, så som routern ser din dator. Och Default Gateway. Här är en IPv6-adress, den kan du skita i. Den här, som står här under, är hur din dator ser routern, om man säger så. Kopiera det här. Öppna en webbläsare. Och skriv in det här. Då kommer du komma till din router eller din routers interface. Så om du loggar in där, det är här som det blir knivigt va, för allt... Det här kan se helt annorlunda ut för dig beroende på vilken router du har. Men, om du letar igenom noga eller hittar en specifik tutorial för hur man portforwardar i din router, så kommer du kunna hitta ett ställe som heter Port forwarding eller Portar eller Öppna portar eller något. Så, här, när du hittat hit, så kommer du lägga till en port som du kan döpa till vad som helst. FTP tutorial kommer jag döpa den till igen. Och den lokala IPn ska vara den du hittade här. Din IPv4-adress. Så jag kommer skriva in precis den. Och TCP-porten ska vara 21. Uh, UDP-porten kan du lämna tom. För FTP kör TCP-protokoll. Uh, lägg till den. Sen borde det gå för andra att ansluta till din FTP-server. Däremot, de kommer ju inte, så som vi gjorde, kunna skriva localhost här. För det kopplar bara till deras IP då. Så de kommer behöva skriva din IP. Och den kan du hitta genom att bara söka i en webbläsare efter my IP address. Där har vi min. Den är censurerad för er just nu, men, men jag lovar, det står den i pedet. Så du kan be dem att skriva in den. Till exempel så här, nu har jag censurerat. Eh, och sen ditt eget eh, FTP-användarnamn då helt enkelt. Och eh, samma lösenord. Så... Kan man ansluta? Nice! Så ja, det var allt för den här tutorialen. Det här är typ den första tutorialen jag gör. Så om du tyckte att det här var en värdefull video, säg det! Eller gilla videon, eller något. För då kanske jag ska göra fler. Eh, oavsett vad, så kan du prenumerera för mera, så ses vi i nästa avsnitt. Av vad tänker tänker göra. då!